Då så, då säger vi välkomna till presskonferensen efter matchen Frölunda-Linköping. Det är Linköping som vinner 2-1 och Daniel Eriksson, tränare Linköping. Vad säger du? Säg direkt på matchen. Nej, men kul för killarna. Det var ganska tydligt vad vår plan var idag. Det var ju att komma ner till Göteborg och vara ganska tajta. Och försöka vara skarpa på det vi skapade eller fick. Och det tycker jag att vi lyckades med över 60 minuter. Något mer vill utveckla det? Liksom, vad har hänt nu de senaste matcherna med Linköping? Nej, men vi har ju lagt ett fokus på att bli tajtare i vårt spel och inte bjuda till allt för mycket som vi har gjort tidigare. Framförallt i inledningen av matcherna så har vi bjudit på allt för skarpa lägen åt fel håll så att säga, och allt för dåliga matchstarter. Så det tycker jag att vi har plockat upp på ett bra sätt. Kanske inte har räntat i de vinsterna vi har velat haft här på slutet, utan det har kommit två nu då, men får fortsätta på den vägen. Mm. Frågor? Har du någon status på Berglund eller Bäckman? Nej, inte mer än att de gick av. Fler? Nej, eller okej, okay. Vi kör en till. Morley, vad tycker du om hans insats idag? Han har bara varit med på några få träningar. Nej, men jag tycker att han gör det bra, såklart. Inte så lätt, han har varit med på en isvärmning i 15 minuter. Men kommer in och gör det bra, spelar obrytt. Kommer ju bli än mer inne i vårat system ju längre det går. Så att kul att se, kul start för honom. Du kan inte säga att det är samma grej med Bäckman. Du, jag vet faktiskt inte. Det enda jag fick var att han kliver av och sen kom nästa att han kliver av. Så vi brukar kolla det efter. Vi går över till dig, Roger. Ja, jag gillar verkligen attityden och beslutsamheten idag hos Linköping. Inte hos Frölunda. Vi möter ett lag som får spela på ledning och spela totalt med försvarsfokus nästan alla 60 minuter och gör det väldigt svårt för oss. Och tycker Linköping vinner rättvist. Det finns en klokskap i sättet de spelar på som gör det jäkligt svårt för oss. Där vi får föra match på ett sätt som vi inte riktigt är vana vid, utan vi har jättemycket puck. Jag tror vi har rätt så mycket tid i anfallszon, men den mesta tiden tillbringas efter sargerna. Det blir fastklämda, det blir korta anfall. Vi har en period i andra där som jag gillar, men det är länge sedan vi har skapat så här lite heta, farliga målchanser in framför deras mål. Och det visste vi före att de packar den ytan med jättemycket folk, men tycker inte vi har den där beslutsamheten idag tillsammans som lag att dyrka upp ett sånt här försvar. Och det känns inte som att vi riktigt förstod hur tajt och svårt det skulle bli att skapa målchanser idag. Så att jag är jäkligt besviken på att vi inte kunde se bättre ut idag. Det är väldigt tråkigt. Det skulle vara kul om vi skulle kunna göra några matcher i rad på ett bättre sätt. Så Det brukar säga att vi ska lära oss läxan och gå vidare. Här finns det verkligen en läxa att lära sig. Det är när motståndare inte ger en ytor och öppna lägen. Så behöver vi lära oss att föra en match och verkligen diktera tempot och farten i den. Och kunna skapa mycket, mycket mer mot deras mål. Fråga. Hur kan det skilja så mycket insats från i lördags till idag? Ni möter Färjestad borta. Det är ett helt annat spel, ett helt annat vilja göra mål. Så idag är det som ni bad om ursäkt och inte tog vägen in. Då får ni nästan byta reklam i sarghörnorna. Ja, jag försökte faktiskt på matchgenomgången i morse förklara det till spelarna. Vi hade 8 målchanser i zon 1 mot Färjestad hemma här, sist vi spelade hemma i första perioden bara, då vi spelade en fantastiskt bra ishockey. Och jag frågade killarna på morgonen hur många de trodde att de skulle ha för mål att skapa i första perioden mot Linköping, och då sa de 8. Och då sa jag att det är ett ganska högt mål, för att det här laget
försvara sig totalt bättre. Jag tycker att utmaningen är tuffare idag, Johan, med Färjestad ett spelskickligt, rätt så öppet lag som vill spela med pucken och bjuder upp till dans. Och nu får vi ingen hjälp med det idag, utan möter ett tålmodigt defensivt lag som får spela på ledning. Och det är tufft. Det är ungefär samma sak som vi mötte Luleå hemma och de får 2-0-ledning. Jag tycker det är samma scenario. Att vi, här har vi någonting att titta på som vi behöver lära oss innan slutspelet. Du säger 8 öppna chanser på en period. Det hade ni inte på hela matchen. Nej, jag tror inte vi har det på hela matchen idag. Då nöjer vi oss av. Tackar vi Daniel Roger.